Välkommen till lördagsintervju med Sveb TV. Jag heter Mikael Wilgert. Med här i studion idag har jag Conny Andersson som är före detta polis. Och vi ska tala om vad som händer inom polisen och också om din historia inom polisen. Innan vi gör det tänkte jag be dig presentera dig själv. Ja, Conny Andersson heter jag. Idag driver jag en kursgård i Sigtuna och där jag lär ut människor i mänsklig medvetenhet och observation. Indiansk filosofi och taktisk spåning. Det är mitt huvuduppdrag idag. Tidigare har jag jobbat som polis då i 20 år. Och där kommer jag ju att fokusera framförallt på organiserad brottslighet och maffia och korruption. Mm. Ja, men du, din bakgrund är ändå, du har varit så att säga patrullerande polis. Mm. Eller vad heter det? Ja, street cop brukar man ju prata om. Ja. Och gatupolis har varit den största passionen för mig. Jag har alltid varit mer intresserad av att möta människor och att göra en förändring på riktigt. Mm. När jag gick in i polisyrket så var det viktigaste för mig, det var att utveckla mig själv som människa. Vi har pratat om dygder tidigare. För mig har det varit att se yrket som en personlig utveckling. Att det inte bara ska ge mig en lön utan det ska ge mig något meningsfullt också. Och nummer två, det är att jag vill förändra världen på ett bättre sätt. Jag vill tjäna världen och skapa rättvisa. Och så under de här 20 åren så var det alltid att jobba yttre tjänst. Och mycket är också för att undvika den här ökade byråkratin som lamslår polisen. Mm. Ska man se det som ett kall? Ja, absolut. Mm. Ja, det här är ett val ifrån mitt hjärta. Mm. Det är det. Och jag har hela tiden strävat efter att jobba med någonting som är meningsfullt. Som sagt, det ska ge mig mer än en lön. Det ska ge mig en personlig utveckling. Och ett sammanhang som berikar mig och världen. Mm. Mm. Så hur såg, berätta, vad innebar det då att vara polis? Ja, om man går tillbaka till den tiden då jag började polishögskolan. Jag började polishögskolan 1991 i Sörentorp, i Solna. Så välkomnades vi första dagen där av rektor Göran Lindberg. Som sedermera blev kallad sen för kapten Klänning. Var han rektor där? Han var rektor där. Det betyder alltså att han ledde polishögskolan då? Han ledde polishögskolan. Och var då utnämnd till årets feminist. Och när vi sitter där förväntansfyllda unga män och kvinnor. Och vi kände ju oss också väldigt utvalda. För den tiden kring början av 90-talet så vill man satsa på polis. Man ville ha en annan typ av poliser. Man ville ha mer empatiska och hjälpande poliser. Tidigare hade man mer sökt militära bakgrunder hos de sökande. Så här sökte man ju då människor som ville möta människor, som ville hjälpa människor. Och dessutom så hade man ju höjt upp statusen till polishögskola. Och utbildning var 3 år och den var betald. Så här var det någonting som samhället hade en stark intention i att verkligen satsa på oss. Så när vi sitter i aulan där den här dagen då Göran Lindberg, rektorn, välkomnar oss. Så vänds ganska fort hans attityd och språk till att skämma ut oss egentligen. Att ge oss skuld och vi ska inte tro att vi är någonting utan här får de passa sig och vem man är och vilka man umgås med och tror inte att ni är någonting i den tanken. Och både jag och mina polisaspiranter, studentkollegor sitter och vi skruvar på oss och undrar vad är det här för någonting? Ska han ta ifrån oss glädjen att bli poliser? Så sen dess så hade jag en väldigt fundersam uppfattning om den här rektorn. Det var samma sak med facket faktiskt. Det var för att kunna förmedla egentligen vad är polisen på väg idag så förstå historien också. Det var att samma dag eller dagen efter så var det introduktion av polisfacket. Och då var det så att den ansvariga polisfackliga ordföranden
kommer in i lektionssalen här och informerar om facket. Och säger i princip så här att vi inom polisen, vi är fackanslutna. 95% är fackanslutna. Och de som inte är det, de är syndikalister eller idioter. Idioter? Ja. Mm. Så där satt vi igen. Först efter utskällningen av Göran Lindberg. Att vi ska inte tro att ni är någonting här. Och nummer två då, av facket kommer in och bröstar upp sig och säger så här att nu skriver ni på här. Så hans underhuggare går ut och delar ut ansökningsblanketter till oss. Och där sitter vi lite förstelnade och lite chockade över stämningen där. Och börjar skriva på. Alla börjar skriva på. Och jag kände så här att jag drivs ju av sanning och frihet. Och ju mer man försöker tvinga mig till någonting, ju mer motstånd gör jag. Jag är som en katt kan man säga. Jag kände så här, det här vill inte jag vara med om. Ingen ska tvinga mig till någonting att skriva på ett fackligt avtal. Så när den här mannen som delat ut de här blanketten kommer runt och ska börja samla in de här, kommer fram till mig och ser att mitt blankett är helt blankt. Så tittar han på mig och börjar härkla sig. Och då sa jag så här, ja men ni finns väl kvar? Ja, men då kommer jag till er sen när jag är färdig med utbildningen. Då trodde jag att det här var över. Några dagar senare så sitter vi på lektion. Jag och mina klasskamrater. Jag tror att det var trafikkungörelsen vi gick igenom då. Så öppnas dörren bara så här. Och då var det fackordförande som kommer in, avbryter lektionen och pekar på mig. Du och en annan kollega, du, ni följer med mig. Ni vet vad det handlar om. Så han... Visste du vad det handlade om? Ja, mm. För att vi inte hade skrivit på. Du kände ju igen honom. Ja, precis. Mm. Så plockade ut oss, ut ur klassrummet, ner i korridoren och sen började han skälla ut oss. Och tyckte att vi var olojala, att vi inte visade respekt. Och att här inom polisen så är man faktiskt medlem i polisfacket. Och ju mer han skällde på mig, ju mer envisare blev jag. Jag blev bara mer och mer, satt upp min mur. Och det förstod han också. Och med de här två introduktionerna kan man säga, så kan man förstå också vad det finns för kultur inom polisen. Men också vad den här kulturen har lett oss till idag. Det här var alltså 20 år sedan. Det är ännu länge sedan. Mm. Men just kapten Klänning, om vi får gå tillbaka till honom ett litet ögonblick. Jag vet inte om alla känner till riktigt vad han sen blev dömd för. Men det var ganska grova saker. Det var grova saker. Det var våldtäkter på unga flickor. Och det var också, vad jag tror också, det var även barn. Han blev ju inte dömd för allting, utan det hade ju pågått under lång tid. Och jag tror att han blev dömd för 6 års fängelse. Och han var ju en notorisk serievåldtäktsman. Alltså. Mm. Och han hittade de här flickorna via Heta linjen. Och det var ju tortyrliknande åtgärder han gjorde på de här tjejerna. Och just ordet kapten Klänning, vad klädde han ut sig, vad gjorde han för någonting? Nej, det var nog kollegorna som tyckte att han var så feministisk i sin syn. Och att han hade egentligen, man tänkte sen visuellt att han bar en klänning. Ja, för han var ju en extrem feminist egentligen. Ja, och predikade det feministiska budskapet. Mm. Men det här med kapten Klänning, det kanske var ett namn han fick bära redan innan han blev dömd. Alltså, Så han var känd som kapten Klänning redan innan allting uppdagades. Oh ja, för efter polishögskolan sen. Så fick han ju ny tjänst och blev polismästare, länspolismästare i Uppsala. Och flera av mina kollegor, de berättade för mig då under den tiden att det var förfärligt. Alltså. För att han gick i direkt strid mot de här snutarna som jobbar där. Vi ska veta att det är skillnad mellan poliser och snutar. Ja, vad är skillnaden? Poliser är ju de som har gått polisutbildningen och bär bricka och picka i princip då, som tjänstgör. Mina snutarna är de som är engagerade på riktigt. Hantverkarna som följer sitt hjärta, som inte går att korrumpera utan har en heder i sitt uppdrag. Då. Mm. Och jag valde själv att bli snut, för det här var viktigt för mig. Det här var ett viktigt uppdrag som jag kände stolthet över.
Så snutarna i Uppsala satte sig på tvären till kapten Klänning. Och kapten Klänning sa det att vi ska inte ha sådana här actionpoliser som man pratar om. Så här kortklippta poliser som gillar att åka blåljus. Det var någonting som han föraktade och förlöjligade då. Så då fick han emot sig nästan hela utryckningsenheten i Uppsala. Så jag vet att det var jättemånga som slutade Uppsala. Så de fick stora personalbrister där. Varför blev han tillsatt, tror du? Liksom, hur är det möjligt? Att den... Det här är jätteintressant, för det här är spår. Jag är ju spårare och jag läser ju detaljerna. Och i detaljerna så kan du hitta sanningen. Mm. Och detaljerna blir först i vår förståelse när detaljerna kommer i ett sammanhang. Och när detaljerna kan man få ihop till ett sammanhang, då kommer förståelsen. Och oftast slutar vi att undersöka sanningen. För vi ser bara en del som vi inte förstår riktigt. Och då kan vi inte få ihop det med våra moral, vår dagliga uppfattning. Så vi släpper det. Mm. Men tittar man då på, i det här fallet, spåret, kapten Klänning, Göran Lindberg. Rektor, utsedd av det politiska etablissemanget. För det är en politisk tillsättning. Det är en tillsättning, ja. Mm. Blir sedan polismästare i Uppsala. Han blir utnämnd till feminist. Det är ju helt klart. Årets feminist. Årets feminist. Vilka är det som gjorde det? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Men det var ju väldigt tjusigt. Ja. Så, men det, är polismästare också en politisk tillsättning? Mm, det är det. Okay, ja. Så vid den här tiden så var det Socialdemokraterna som var de som tillsatte? Oftast brukar vi prata om fall of the money. Det är samma sätt när man spårar. Var kommer de här besluten ifrån? Och var kommer de icke-besluten också ifrån då? Ja, var kommer det här ifrån då? Vad är din känsla när det gäller just de här tillsättningarna? Ja, det här handlar ju om en liten grupp människor som styr samhället och där man ser till att känna varandra. Jag under de här åren som polis i 20 år så blev det mer och mer klart när jag så mycket spårade kriminaliteten och kunde spåra den tillbaka in i nätverket av styrande. Ända upp in i polisen, in i åklagarmyndigheterna, domstolar och i annat etablissemang. Mm. Så det här, du såg allvarliga problem och det var också det som ledde sen fram till att du faktiskt slutade som polis. Ja, så småningom. Så småningom. Men vi kommer tillbaka till det. Mm. Men du gick på polishögskolan och det blev snut som du sa. Ja, och exakt. Vad var det du jobbade med då? Då jobbade jag, kom till Västerort. Så det här, Vilda Västerort som man kallar det för. Och tidigt så... Och då är Stockholms västra stadsdelar. Ja, det är så. Och då inkluderar det även Rinkeby och Tensta. Ja, Kista, Akalla, Hässelby, Rinkeby och Solna och Ekerö också. Så det här var det största befolkningsmässiga området i... Ja, både i Stockholm, jag tror också i Sverige. Det var över 500 000 människor som bodde i det här området. Så det var ju mycket action här ute. Det var därför vi kallade det för Vilda Västerort. Ja, vad fick du göra då? Då valde jag ju att jobba yttre tjänst då, på utryckning då, i ingripande verksamheten. För det var där jag älskade att vara. Att ingripa och göra skillnad för människor. Då. Och där såg jag ju vem det var som var orsaken till brotten. För att när vi tittar hela tiden på symptomerna, själva brotterna, så hittar vi sällan lösningen, vem det är som står bakom. Så när jag började titta på orsakerna så såg jag att det gick tillbaka till organiserad brottslighet då, i förorterna. Och ju mer jag började gräva in i det här spårandet och se var de kommer ifrån, då, ju mer motstånd får det. Och det blev min metod faktiskt, att använda motståndet som min sensor. Ju närmare sanningen du kommer, ju mer motstånd får du. Mm, hur kunde det motståndet se ut? Och varifrån kom det? Motstånd kan vara hot. Det kan vara motanmälningar. Det kan vara förföljning. Det kan vara förlöjligande. Det kan vara våld. Det kan vara på olika sätt förföljelse. Då. Men inte inom poliskåren så att säga? Eller? Det är också oavsett om vad det är för typ av brott. Oavsett vad det är för brott. För motstånd betyder att dölja. Så
när det kommer någonting på spåret så att säga och du får motståndet så är det att dölja. För brott kan bara finnas om det är dolt. Så fort du ser brottet så kommer det upphöra. För att den naturliga mekaniken i brott är att man vill dölja och fortsätta med brottsligheten. Då. Så hela tiden att söka motståndet. Då. Mm. Och hur gick det då? Vad kom du fram till? Ja, vad jag kom fram till, det var ganska intressant. Det var att ju mer motstånd jag fick, ju närmare sanningen kom jag. Och ju mer kunde jag också verka för att splittra organiserad brottslighet. Då. Och när vi jobbar mot maffia och organiserad brottslighet här ute i förorterna så hade vi också hjälp bitvis av piketen, insatsstyrkan, länskrim, Säpo och många specialavdelningar, narkotikaspan. Som ni hade kontakt med då och kontakt. Kunde åberopa hjälp av? Ja, exakt. För, ja. Du bestämde ni det själva? Eller? Nej, vi bad om hjälp. Mm. Och vi fick inte så mycket öron från chefen utan då kontaktade vi kollegor direkt. Då pratade med mina vänner på piketen eller på länsspan. Och då började de åka dit. De tog egna beslut. För ju närmare sanningen vi kom, ju mer motstånd, ju mer hot fick vi då. Och jag bara fick bära vapen i dygnet runt i 4 års tid. Så du var alltså tvungen att vara beväpnad även på fritiden? Ja, dygnet runt. Så du var så pass hotad? Och, ja, det var jag. Mm. Så var det så alltså att du började närmare organiserad brottslighet? Mm. Yeah. Och de här gängskjutningarna som vi talar om hela tiden nu, det fanns väl inte på den tiden på samma sätt? Nej. Eller var det i sin linda då? Eller? Det var i sin linda. Är det samma gäng som har vuxit? Mm. Det är samma system och samma rotsystem. Och då fanns det organiserad brottslighet i Vällingby, Hässelby, Grimsta. Det fanns i Rinkeby. Det fanns uppe i Akalla. Det fanns i Fittja, Norsborg. Det fanns i Bålänge. Och så fanns det Hells Angels. Det fanns några sådana här öar av organiserad brottslighet. Då. Idag så finns de här öarna nästan i varje förort. Och det är byggt på samma sätt. Då. Och det är att man organiserar sig för polispatrullen är byggt på 2 personer. Och den är egentligen gjord för att man är ingripande mot en ensam tjuv egentligen. Eller en lägenhetsbråk. Men den är inte uppbyggd för att kunna hantera de här organiserade ligorna. Då. Nej. Så det vi gjorde, det jag gjorde med mina några kollegor till mig som valde att vara snutar för att jobba mot den här organiserade brottsligheten, då, det var ju att vi bad om hjälp. Men de kunde inte hantera problematiken, alltså från piketen och länsspan och de här. För att de var så pass avancerade, de här organiserade brottsligheten. De var för många och de var så vältränade i sitt uppträdande. Det var alltså som fighters så att säga, eller vad ska man säga, alltså, som kriminella och med ett våldskapital så var de skickliga helt enkelt. Ja, verkligen. Både skickliga våldsmässigt, men det var inte det största problemet. För blev våld, då hade vi ganska mycket muskler inom polisen. Då. Men det svåra var ju liksom bevisföringen, att hur man organiserar ett rån eller stora stöldräder. För de hade så många bilar, de hade så många personer, så de delade upp sig och hela tiden utmanövrerade polisen. Så det jag fann tillsammans med snutarna här, det var att det mest kraftfulla du har, det är dina sinnen. Så vi utvecklar någonting som vi kallar för snutkänslan. Och snutkänslan är din magkänsla, det som du känner när det är någonting på gång. Du känner om det är någon som tittar på dig eller om det är någon som är aggressiv. Och nu menar du inte övernaturligt utan du är helt enkelt erfar med dina sinnen att här är någonting som... Men det ger den här magkänslan av den att... Den ger magkänslan, ja. Och den är jättetydlig. Mm. Och vi använder den jättemycket och utvecklar den jättemycket. Och vi fann den att den ljuger aldrig. Den är alltid rätt. Och under den här tiden då, så när vi var så hårt ansatta, jag och några snutar, vi var väl fem till åtta snutar som jobbade egentligen mot de här maffierna då, så hade vi en närpolischef här som hade det här uppdraget här i Vällingby. Då. Han kallade in mig vid ett tillfälle och sa till mig så här, Conny, du stäng dörren. Jag gjorde det och så sa han så här, du Conny, du vet det här gänget så där. Ja, du gå därifrån. Jag förstod inte vad han sa. Vad menar du? Nej, men alltså när jag ser det här gänget, det blir stökigt, vänd huvudet och gå därifrån. Och då sa jag, nej det gör jag inte, jag dör hellre. För de här
styr vårt samhälle idag. De korrumperar hela vårt samhälle. Och kort därefter så förflyttades en vän till den här chefen. En person som vi kan kalla för SS. En initialer i SS då. Han flyttade från Norrmalm och gammal kompis med Ulf då. Och han började på polisstationen där. Och det som är intressant är att när han började där han blev presenterad av min chef och gick fram och så tog jag honom i hand. Och då var jag under den här tiden nästan som ett djur jagad av maffian. Vet du. Jag bar ju vapen dygnet runt och sådana saker. Och jag tog i hans hand och sen såg jag in hans öga. Och man säger ju att i ögat så är det ju själens spegel. Och jag menar på också att i själen så vilar sanningen. Så när jag tog honom i hand och tittade i honom så såg jag in i hans själ. Och när han upptäckte det så knep ögonen ihop. En liten sån mikrorörelse. Och då kände jag motstånd. Han döljer något. Samtidigt så kom det fram en lukt av rädsla från honom. Och det här finns det väldigt mycket forskning på. Att människan kan känna rädsla. Lukten. Till och med bättre än många djur. Så mina sinnen sa att den här mannen från Norrmalm. Han hade någonting ordentligt att dölja. Och dessutom var jag ju kompis med den här chefen som ingen tyckte om. För att han ljög ju väldigt mycket. Och som dessutom ville att ni skulle vända er åt ett annat håll. Ja, som då uppenbart stödjer maffian där. Och jag varnade från den här SS då, under längre tid. Då. Och den personen sedare mera började sen hitta på och göra anmälningar emot mig. Varför? Jo, för att det var så att vi kom så nära maffians kärna. Och det visade sig att hans son och vänner var med i den här svansen. Och då såg jag direkt koppling till de här ungdomarna in i maffian där. Så genom att han använde sig av påhittade anmälningar, han använde sig av en åklagare som också är militärkompis till honom. För den här SS är ju yrkesofficer, eller reservofficer, precis som med hans vän då, som då chefsåklagare. De gjorde militärtjänst tillsammans. Så de driver en kampanj, de använder sig av sina kontakter inom mainstream-medien. Ut på första sidorna, ut i radio, ut i tv. För det enda sättet du kan få någon dömd för att använda då lagen på ett omoraliskt sätt, på ett olagligt sätt, det är att du måste förändra människors uppfattning om en person, om en situation. Då. Så ut med ett mediedrev för att sen kunna lyckas i domstolen. Då. Och mediedrev mot vem då i det här mot fallet? Mig. Mot dig? Ja. Så det här, den här situationen då, den resulterade i att du blev anklagad för någonting. Ja, precis. Och vad var det? Det var, några ingripanden mot den här personen som SS kände. Som då befann sig mycket hemma hos SS. Då då. Någon i det här som du bedömde då som ett kriminellt nätverk. Ja, det här var där det. Du ingrep. Ja, exakt. Och då blev du anklagad för att vara då för felaktigt ingripande. Ja, felaktigt ingripande då. För att den här personen då som ingick då i svansen, ungdomsgäng, i svansen till den här maffian då. De var mellan, vad kan man säga, 17-21 år. Höll på med inbrott, narkotika, försäljning, stölder av mopeder, du vet, mindre kriminalitet. Vi träffade på honom. Och så fort vi kom närmare gänget så drog jag alla. Och vi fattade på en gång att den här killen på den här mopeden, han är stulit mopeden och han är berusad, för han körde som berusad då. Så och när vi får fatt i honom och min kollega går ut och försöker få tag och stoppa honom, så försöker han köra på min kollega. Vilket innefattar att jag blir ensam i bilen och åker efter honom. Och vid den efterföljande, längre bort på en stor äng, så väljer han att göra en tvärvändning och blir stillastående, och då knuffar jag till honom. I USA kallar man med bilen. Med bilen, ja. Och då, i USA kallar man det för fishtail. Det vill säga att man knuffar till på bakdäcket och man tappar balansen. Och sen griper jag honom. Han ramlar omkull? Eller? Han ramlar omkull, ja. Precis. Så du grep honom, men du blev sen anklagad för att det här skulle vara felaktig tjänsteutövning. Ja, exakt. De menar på att man får ju inte preja, utan de menar på att det här är då misshandel.
Och så det här är ju första gången i svensk rättshistoria då en polis är dömd för prejning genom att det ska vara en misshandel. Det har aldrig hänt det i svensk rättshistoria då. Så, och det har ju en polis som har rätten att göra. Polislagens 10.5 säger då att du får använda våld för att gripa någon då. Men den som anmälde dig i det här fallet då, var det en av dina kollegor? Det var SS. Det var SS. Han som jag misstänkte från början. Ja, så du var tveksam till honom, men han var uppenbarligen tveksam till dig också då. Precis, exakt. Mm. Och då började jag ana ugglor i mossen på riktigt här. Varför han anmäler mig, varför han använder sig av den här åklagaren och media. Och det här drevs ju då till tingsrätt. Och jag blev friad såklart, för att det finns ingenting brott i det här. Och överklagades. Och då såg man ju också, vilka är som stödjer SS här? Jo, då fanns det vissa kärnpersoner inom polisen som gick in och stöttade och plötsade mig i cykelkällan så att säga. Och då såg man också nätverket. För ju mer motstånd du gör, ju mer också rörelser och döljande ser du också i de här organisationerna. Så det här ledde vidare sen då till att de överklagade och sen lyckades de döma mig i hovrätten då. Och det var där jag blev dömd för misshandel genom prejning för första gången i svensk rättshistoria. Och jag blev också dömd för att använda handfängsel vid gripandet. Också första gången i svensk rättshistoria där en polis är dömd för att använda handfängsel då. Och där... Men var du tuff så att säga i de här lägena? Ja, jag var tuff. Mm. Ja, absolut. Alltså det var full fart. När det är våld och när det är ingripande så är jag väldigt tuff, för att det är det som hindrar fortsatt våldsutövande. För går man in försiktigt, då skapar man möjligheter till våldsamhet och fara. Så du markerade och var du beredd att använda vapen också? Ja, absolut. Det var många gånger under de här passen jag drog vapen flera gånger per pass. För vi jobbar ju mot maffian här ute i Västerort. Villa Västerort, men också uppe i Rinkeby, Kista. Och vi hade en stor hotbild på oss. Jag fick ju informatörer som berättade för mig att jag fanns på deras dödslista. Att de skulle då ta mig och mina kollegor också. Men det här, för det kan vi ofta läsa om att polisen vågar inte gå in i de här områdena. Och så. Men ni hade inte den rädslan? Nej, eller? Exakt. Utan det stimulerade oss, för det här kändes att vara meningsfullt. Och vi såg också, genom att vi gick in så fick vi mycket förtroende för de boende där. De boende tyckte om oss och de gav oss jättemycket information. För vi var på riktigt. Vi var där för att vi ville göra skillnad. Så vi fick massa informationer. Så både med våra starka sinnen, medvetenhet och informatörer från allmänheten så kunde vi knäcka de här gängerna. Ni gjorde det? Jajamän. Ja. De splittrades. Ja. Och det gjorde också att det kunde inte gro vidare de här maffiastrukturerna. För att vi fick folket med oss. Tolkar du det så att du blev obekväm av just det här skälet? Oh ja. Och det var därför som du fick anmälningar på det och sen även senare blev dömd? Jajamän, exakt. Ja. Och återigen där så ser jag ju det att när man trycker på en sanning så får man motstånd. Motstånd. Maffian visar samma motstånd. SS visar samma motstånd. Min chef Ulf visar samma motstånd. Åklagaren visar samma motstånd. Och det är bara att konstatera. När man spårar professionellt, som jag har lärt mig då av de indianska spårkonsterna, det är att aldrig anta, du ska veta. Men vad är det du vet? Jo, jag märker motståndet där. Och sen börjar man undersöka hur de kan sitta ihop. För det här finns ju de som säger, men det här låter ju som konspiration. Ja, just det. vad säger du då? Ja, och tittar man på vad är konspiration? Mm. Det är ju alla brott är konspiration. Det är ju en planering och samverkan för att göra någonting. Så det du såg var alltså att i den här organisationen fanns det personer som motarbetade ert polisarbete och hade en annan agenda som du då kände av genom att du mötte det här motståndet. Absolut, det gjorde jag. Mm. Och jag var ju en romantiker när jag började polisskolan. En riddare som hade höga ideal och ville göra en förändring. Det var ju liksom hela mitt livssyfte här att skapa någonting gott här. Och för mig så blev det en chock att se
Sverige, ja men Sverige, här finns ingen korruption. Här är ju folkhem. Så för mig var det väldigt svårt att verkligen fatta att det var korrumperande makt. Det vill säga att poliskollegor som SS var i kontakt med maffian, de som jag bekämpade, för att göra the greater good. Mm. Och när då sen, senare allting kommer i ljuset, när även min rektor blir dömd för våldtäkter, så börjar jag kunna se, bara kunna konstatera att korruption, pedofili med mera, det finns inkorporerat i de här myndigheterna. Och det är det som också gör att människor kan bli styrda, hållhakar med mera. Genom att de är brottsliga så har man också en hållhake på dem. Ja, mm. Exakt. Men du blev dömd för någonting, men jag gissar att det blev inget allvarligt straff. Utan jo. Vad hände? Mitt polisingripande dömde Svea hovrätt till att det här skulle ge fängelse. Och jag kunde ju aldrig ens kunna fantisera ihop det. Jag tänkte så här, kanske jag kommer få något tjänstefel eventuellt. För det här var ett vardagligt ingripande. Att stoppa, preja en misstänkt rattfyllerist och tjuv då. Utan de dömde mig till fängelse. Och omvandlade det till villkorlig dom. För att jag kommer kanske bli av med jobbet. Och det här var ju en kris för mig. Och det mest fruktansvärda i det här, att bli utpekad, dömd, oskyldigt, det är att omgivningen påverkar dig. Ja, det är klart. Att de tappar förtroende, de börjar se dig som kriminell. Från att vara en uppskattad snut, man med hedlighet och ärlighet, så börjar man se, förskjuta. Så alla kollegorna, det var några få kollegor som trodde på mig, men de flesta backade undan. För det här var en kris för dem också. För om Conny kan bli dömd för det här, då kan vem som helst bli dömd för det här. Använda handfängsel, använda prejning. Och att möta människor, kollegor på polisstationen. Du kommer, går längs korridoren, så blir det bara tyst. Och du bara känner den här fegheten. Och det var ibland bara så vill jag spotta på golvet bara. Av förakt ifrån den här bristen på civilkurage som många människor har. Och det är också möjliggör den här korruptionen också. Mm. Men du hade kollegor som ställde upp för dig också? Ja, det fanns några handfull som trodde. Men jag såg att de vacklade, för de kunde inte ta in det här riktigt. För vi var ju uppfostrade i att Sverige är fritt från korruption. Det finns inte det här. Så, och då hade vi en rikspolischef som heter Sten Heckscher. Känd, tuff kille, jätteduktig jurist. Och han var inte så omtyckt av chefer på högre nivå. Och jag förstår varför. För han såg igenom. Han visste att det här systemet till vissa delar är korrupt. Hur kunde du märka det? Jo, jag märkte det, att hur de diskuterade, hur de pratade. För han ställde ju krav på folk. Och inom polisverksamheten så har man väldigt mycket att man choxar, det vill säga att man gör mycket på arbetstid som inte tillhör polisverksamhet, utan man kan åka bort på en fotbollsträning eller man åker hämta lite bräder och sådana saker, för man har i alla fall ingenting att göra. Och han satte folk i liksom under ansvar att göra lite nytta här. Så efter ett halvår efter den här domen då i Svea hovrätt så blev det en personalansvarsnämnd. Och där fick jag ju information av facket att jag skulle sparkas. Det var bestämt bara. Mm. För det följde agendan. För jag var ju nära. Var de med i det här spelet? Jag tror det. För SS tillhörde den här gamla baseballligan. Han var en av kärngruppen av baseballligan. Och de var ju nazister också. De misshandlade folk och de höll på med prostituerade. Och det var ju liksom en generation äldre poliser som har nått upp i befälsordning, så att säga. Och där fanns de här kontakterna. Och även inom facket. Förut var det så här, ska du göra karriär inom polisen, då gick du den fackliga vägen. Mm. Kolla på Gunmo. Han blev ju polismästare i Stockholm för att han var länge en facklig ordförande. Men på PAN så säger då Sten Heckscher att du behåller jobbet, vi lägger ner ärendet. Och PAN, det är alltså personalansvarsmötet. Nämnden, ja, precis. Mm. För han visste, han såg detta. Så han sa att ni lägger ner det här? Ja, han lägger ner det, du behåller jobbet. Ja. Och det var då det började vända.
Så han, där var en person ändå som du kände, han satt i en ledande position men ändå hade ditt förtroende. Exakt. Mm. Och han är ju från etablissemanget, hans pappa var ju moderatpolitiker. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en partipolitiskt obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya swishnummer är 123-535-8692. Du fick inte sparken, utan han fick behålla jobbet. Du fortsatte att jobba. Jajamän. Ja, men det här är ett tag sedan nu. Mm. Men du slutade sen. Varför gjorde du det? Ja, precis. I och med att det här justitiemordet som jag då fick känna av genom SS och Ulf och alla de här, och den åklagaren satte dit mig och lyckades konstruera ett brott i hovrätten, så stängdes ju mina dörrar inom polisen. Så efter helikopterrånet 2009 så bestämde jag mig att jag kan inte fortsätta längre, för mina dörrar är stängda. Och dessutom så hade jag blivit belastad av det korrupta nätverket då, men också utav en byråkrati som gjorde faktiskt polisarbetet meningslöst. Jag fick inte jobba med det som var meningsfullt. Jag fick inte jobba med orsakerna. Utan jag blev beordrad, här, ställ det här och gör alkoholtest mitt på dagen. Meningslöst. Vi vet ju var rattfyllorna befinner sig någonstans. Det behöver inte någon chef på Rikspolisstyrelsen komma fram till. Så och det... du kanske också var mer road av att vara ute där det... där så att säga är lite mer konfrontation. Ja. Och det var ju min metod. Konfrontera, få motstånd. Ha, nu vet jag. Och även, ja precis. Mm. Och då framförallt med skurkarna ute på gatan så att säga. Antar jag. Absolut. Men också med allmänhet. Jag älskar ju uppdrag som närpolis. För då konfronterar jag ju också med medborgarna. Och visar min sårbarhet, nyfikenhet och välvilja. Och det var då som blev det också meningsfullt att möta människor, att skapa en tryggare. Fick ledtrådar kanske och tips. Och de här punkterna igen, bara spåren där, aldrig anta och veta. Mm. Så då sa jag upp mig där. Först gick jag faktiskt på tjänstledighet första året. Då. 2010 gick jag på tjänstledighet och började studera konstpedagogik. Så... den här snuten, han blev konstpedagog under ett år och kunde börja jobba med mitt företag då, heltid. Och 2011 så tar jag beslutet, nu säger jag upp mig. Och jag får ju bara handsvett när jag bara tänker på det, men kasta mig ut i den civila marknaden och jobba. Och det magiska var det, precis när jag säger upp mig så är det en första sides nyhet som kommer ut då. Då är det en polis som är gripen för han har våldtagit barn i området i Västerort. Och det visade sig att det är SS. Så samtidigt som jag säger upp mig så blir han gripen och lagförd för våldtäkter. Av barn dessutom? Ja, barn. Barn små barn eller? Nej, var under 15 precis. Ja, runt 15 års ålder. Mm. Ja, så att din intuition och din spårning så att säga när det gällde honom, det visade sig att det var sant. Det var sant. Exakt. Mm. Och han hade också sålt narkotika till ungdomarna där också. Och det är en psykologiskt intressant reflektion kan man säga. Så här, av alla mina kollegor som hade följt mig. Det här var alltså 12 år senare. Från att mediedrevet och justitiemordet skedde då, tills att han blev avslöjad och dömd. Då. Av alla mina hundratals kollegor så är det en annan kollega som sagt till mig så här: Conny, du hade ju rätt. Mm. En enda. För idag går många av mina kollegor, de bär en skuld för att de inte vågar tro på sina sinnen och framförallt sin magkänsla. Det var något som inte stämde där. Men du sa, om vi går tillbaka, du nämnde att du hade blivit utsatt för ett mediedrev. Vad handlade det om egentligen? För du hade ju alltså prejat en berusad person och som dessutom kanske var misstänkt och som vägrade lyda er poliser. Exakt, precis. Och du hade fängslat, satt handfängsel. Men vad var drevet? För de måste ju tyckt att du gjort det fel då, i medierna. Jo, det var ju så att man skrev en underton att jag var en våldsam, farlig polis. Och man framhävde ju då de här offren då som jag gjort ingripande, att de var livrädda och att det här var ju en polis som hade gått helt utanför sina begränsningar då. Och man drev ju det här
ska man säga, agendan från egentligen det man känner igen från baseballligan. De misshandlar ju folk på Norrmalm grovt, alltså det var väl så. Och då menar man på att kolla här, poliser kan man inte döma. Så de projicerade ju sig från sin egen agenda. Men det här var fake som du såg det, eller var det ärliga journalister som hade fått den här bilden? Nej, alltså jag såg ju sen att SS och gänget här, de hade ju mediekontakter. Du vet ju, baseballligan på 80-talet, de gav ju media väldigt mycket information. De var ju en del av det här etablissemanget. Och de styrdes utav det här, så de var ju nyttig grupp för det här mediala påverkan i vårt samhälle. Så jag såg direkt punkten mellan de här poliserna, korrupta poliserna, och till medierna. Ja. Och medierna här, de hängde ut i som så. Och du kände dig skadad av det? Eller? Alltså, ja, verkligen. Ja, var det i flera tidningar dessutom? Eller? Ja, alla stora tidningar var det. Ja. Alla stora, men pratade de med dig också, intervjuade dig? Nej, jag undvek det. Du sa nej? Ja, för jag kände det här kan jag inte vinna. Jag kan inte gå ut och bemöta det här. Och jag fick stöd av det. Claes Kassel, den tidigare presstalesmannen för polisen, han också var en gammal journalist, han sa att det var smart, Conny, att inte gå ut och bemöta det här, för du hade inte haft en chans. De hade vridit det till sin egen. Du var redan dömd. Men var det någon som hade förklarat på något sätt, hur skulle du ha stoppat den här personen? Vad skulle du ha gjort istället? Bara låta dem åka? Eller? Nej, exakt. Jag får inte det. Alltså, som polis är du skyldig att ingripa. Du är skyldig att ingripa. Alltså en polis har ju ett tjänstemannaansvar att ingripa. Vi får inte se brott och underlåta att ingripa. Det är inskriven i polislagen. Det finns en polislag som kräver att en polis ska ingripa, ska rapportera. Och det är ett skallkrav där. Men om man inte lyder det då, blir man straffad då? Ja, eller? Du kan straffas för tjänstefel om du inte ingriper. Ja. Jajamän. Men nu fick du ju en dom, en fängelse. Skulle du kunna få det också om du hade underlåtit att göra någonting? Jag tror inte det beror ju på för sig hur allvarligt brott det är, om det är något terrorbrott eller något mord, pågående mord. Men i det här fallet? Nej, det känns det fel i så fall. Ja, men då du bestämde dig till sist för att säga upp dig. Mm. Precis, för att dörrarna var stängda. Och byråkratin har blivit så meningslöst. Och därefter så har du jobbat med andra saker. Precis. Du ger ju en väldigt mörk bild, får man säga, av delar inom polisen kopplad till ledningen. Och du menar att det här är korruption på hög nivå som letar sig in i polismyndigheten bland chefer. Ja, absolut. Är det så? Det här är ju några år sedan. Är det på samma sätt idag? Det är värre idag. Det är ännu värre idag. Och jag träffade ju några kollegor bara för någon vecka sedan. Erfarna poliser som man snutar, skulle jag säga. De har jobbat kanske 30 år. Motiverade spanare. Och jag träffade på dem på McDonald's och började prata med dem. Och de satt där, de hade djup sorg över sin arbetssituation. De fick inte ingripa, de kunde inte göra någonting meningsfullt. Och de ville inte sluta, för de älskar sitt yrke, som jag också. Jag älskar polisyrket. Men det var så korrupt så att de satt där och hade beslutat sig för att säga upp sig efter 30 år. Och tillsättning av chefer sker för att oftast då för att kan du inte bli manipulerad och styrd, då blir du inte chef idag. För då kan man inte korrumpera mig. Utan snutarna, de följer ju lagen, de följer syftet. Det är att upprätthålla allmän ordning och säkerhet, förebygga brott, utreda brott. Men du säger att man kan inte bli chef, menar du i princip att alla chefer? Nej. För det skulle ju på något sätt, det låter ju orimligt. Ja, det är orimligt, absolut. Men du menar att det är tillräckligt många som... Ja, det är exakt. Och de som inte är korrumperade, de vet, de känner det i luften. De känner så här, det där får du inte prata om. Utan det är väldigt politiskt korrekt också. Och den som gör motstånd, den åker ut på en gång. Och det kan vara så att anledningen kan vara att du har samarbetssvårigheter för oss. För den här agendan gäller. Mm. Så det går att byta ut. Så då är det verkligen samarbetssvårigheter, men det är på ett sätt som borde vara bra egentligen. Exakt, precis. Men Dan Eliasson då, han har ju fått kritik för att hur han har
organiserat polisen och att vi har tidigare här talat om att det är många chefer som blev uppsagda och vi har ju många poliser idag som slutar och den frågan vi har ställt många om man nu säger att man ska anställa 10 000 poliser, varför börjar man inte med att försöka behålla de poliser man har? Verkligen. Vad tänker du? Det vill man ju inte. Nej, vad är det, alltså, det är ju det är bara att konstatera, återigen, vad säger spåren? Varför fokuserar man inte på de här gamla snutarna? Vi har såna himla bra poliser i Sverige idag. Med lång utbildning, med stort hjärta och jätteseriösa. Och polisverksamheten bärs av de här gräsrötterna idag. Men problemet är ledning. Ledning är förvaltare och de gagnar sig själv. Och för att komma överens med det här så måste man ju titta på ledning. Och deras ledningens beslut och icke-beslut är ju spår som visar vart man är på väg någonstans. Och Daniel Eliasson är en intelligent människa. Mycket kompetent människa. Och när han gör beslut och icke-beslut som direkt skadar polisverksamheten så är det inget annat än att det är ett sabotage. Ja, för många kan ju tänka sig att han kanske inte var informerad eller han gjorde en miss här. Jag men tror... du menar att så är det inte? Utan... Nej, absolut. Det... Och vi är så fega i Sverige idag att sätta namn på vad är det vi ser. Vad är det jag ser? Jag ser korruption. Och då reagerar människor på korruption. Det handlar inte allt om pengar. Det handlar om att gentjänst. Det handlar om att behålla maktstruktur. Det handlar om att hjälpa varandra i en liten grupp. Få ett jobb kanske. Få ett jobb, absolut. Och man kanske har hållhaka på varandra. Och korruption, vad är det för någonting som är korrupt? Jo, det är ett system som inte följer den sagda intentionen. Det vill säga att någonting felar på vägen. Det är korruption. Så korruption är mycket, mycket större. Vänskapskorruption till exempel. Mm. Så det är uppenbart för mig att Daniel Eliassons uppdrag det var att nedmontera polisen. Varför skulle man göra det? Jo, det är för att man ska kunna styra folket. För du kan inte styra över snutarna, det går inte. Du vet att när cheferna kom ner till oss snutar på en genomgång till exempel, de kommer med någonting, då sa vi ja, bra. Och sen gjorde vi som vi brukar göra, för vi vet hur man sköter, en hantverkare vet hur man sätter upp en vägg. Det är ingen som ska komma och säga det. Utan ska man då konstatera bara vad Daniel Eliasson gör och de andra gör, så är det som går emot ett sund polisverksamhet. Ja, så att du menar att det här som vi tror är misstag och vi står och undrar hur det kan bli så här, Nej. Det är själva verket en plan. Det är en plan. Och det handlar om att få poliser att sluta, att frivilligt lämna poliskåren. Mm. Och de som ska komma in istället då, för man säger ju att det är 10 000 poliser som ska in. Vad ska de ha för kvalifikationer? Det är ju väldigt märkligt för att polisfacket har i många, många år strävat efter för att höja lönerna. Höja lönerna på de som finns kvar. Och vi behöver inte mer poliser. Vi behöver bara poliser som får stöd. Politiskt stöd, moraliskt stöd, juridiskt stöd. Så varför ska man stoppa in massa nya poliser när man kan satsa på de poliser som finns, som är väldigt kompetenta? Mm. Varför höjer man inte löner på dem? Jo, man vill inte behålla dem. Utan man vill få ut de här och man vill byta ut den här gamla poliskärnan av stabila poliser som kan funka egentligen automatik. Nya unga poliser som inte har någon erfarenhet, de kan man ju styra på ett mycket, mycket lättare sätt. Och jag ser också nedmonteringen av polisen leds över till säkerhetsbranschen. Och det vi ser idag är att fler och fler kommuner börjar anställa väktare idag. Vilket gör att vi skapar en otrolig utsatthet. När vi hyr in väktarbolag så ska sköta polisiära uppgifter. Vilket gör att försvinner säkerhetsbolaget, då försvinner alla polisresurser. Och finns inte pengarna kvar för att betala dem till exempel. Så det här är ju uppgjort för att kunna krascha hela systemet. Bort med poliserna, bort med stabila ryggrad, som Försvarsmakten också. Alla dessa patrioter är ju faktiskt. Men varför skulle någon vilja göra det? Jo, för det gagnar ett syfte. Och vilket syfte kan det finnas att nedmontera ett tryggt samhälle? Vad finns det för syfte att skapa
splittring i samhället. Ja, vad är det för syfte? Ja. En förutsättning för att du ska kunna begå brott, det är att allting sker dolt. Och då kan du inte ha någon som granskar dina brott och dina stölder. Har man en verksamhet som fungerar, så kan inte korruption inte få Så du få menar blomma. Att det här är ett sätt att förhindra att brottslighet ska avslöjas? Ja, uppenbart. Och vilken typ av brottslighet pratar vi om då? Alltså det handlar ju om stort och lite. Det handlar om att sälja ut vårt land. Det handlar om att stjäla pengar från skattebetalare. Det handlar om att berika sina likasinniga både nationellt men också globalt. Jag ser ju den här globalistiska agendan upprepas här i Sverige också. Jag har spårat också den amerikanska historien, det som pågår där, den enorma korruptionen som pågår där också. Och den upprepas här i Sverige. Det är väldigt, väldigt tydligt. För då är det ju också så, som du beskriver, målsättningen att ta bort alltså brottsbekämpningen. Men rättssamhället finns ju kvar med poliser, domstolar och fängelser. Yeah. Hur kommer det att användas då? Ja. Det är ju en agenda nu som kommer från USA, det är att man ska ha mer privata fängelser. Det vill säga att man kan stödja en industri av privata fängelser. HVB-hem är också en växande industri. Och där ser jag också det som både Göran Lindberg, Kapten Klänning och SS står bakom, pedofilnätverken, ser jag ännu mer tydligare. Det är min spaning att jag ser att någonting är på väg här som är väldigt, väldigt otäckt, som är väldigt dolt också. Så ju mer du kan splittra, ju mer du kan skapa ridåer, ju mer kan du utnyttja samhällsresurser för dina egna och för dina vänners, nära vänners verksamheter. För en rättsfunktion, när den fungerar så ska den ju gripa brottslingar. Ja, just det. Men om det skulle vara som du beskriver, att det här håller på att bli korrumperat så att man faktiskt snarast vill skydda brottslingar, finns det en risk att man istället börjar gripa hedliga människor för att egentligen åstadkomma andra saker i de här syftena? En annan spaning som jag har gjort nu på senare tiden, för jag vill ju förstå, jag vill se orsakerna, det är att nyckelpersoner inom socialtjänsten, åklagare, domare återkommer i vissa fall som är typiskt nätverk in i de här maktgrupperingarna eller etablissemanget. Och det kan ju te sig som en motkraft eller motförståelse att en korrumperad åklagare går in för att driva ett ärende för att sätta dit någon som egentligen tillhör samma grupp. Ja, du menar att man har en åklagare som sätter dit någon och tänker man att ja, vad skönt, nu griper man in och ska stoppa det här brottet. Exakt. Men det är själva verket vad man gör, det är att man ökar sin trovärdighet. Kolla här, jag i det här fallet jag bekämpar pedofiler. Titta här, jag ingriper mot den här pedofilen då. Men vad de gör, det är att de skapar kontroll över utredningen. Och att man tar bort mycket av den växande utredningen. För pedofilärende till exempel, eller korruption, de växer. Och då kan man då som åklagare skära bort och skydda dem som man ska skydda. Och sen ser man till att straffet inte blir så stort eller man tappar ärendet. Och det har sett vi flera fall här också. Mm. Att de namnen upprepas. Så du menar att det här finns det personer som är uttagna för att agera på det här sättet? Ja, vi har ju tidigare här talat om att Palmeutredningen som man till och med tog ju bort preskriptionstiden för mord, vilket gjorde att den här utredningen kan fortsätta hur länge som helst i princip. Ja. Men där råder ju fortfarande förundersökningssekretess. Ja, det är fantastiskt. Men det här du beskriver då, när man då startar utredningar fast man egentligen inte har som avsikt att fälla den här personen, men man startar det, då får man sekretess och sen i slutändan kanske det hela rinner ut sanden eller så blir det ett försumbart straff. Exakt, man lägger locket på bara. Mm. Och det är en ganska smart metodik egentligen att använda sig av. Det skapar ju en trovärdighet för den här sovande befolkningen som vill ändå tro på att vi inte är så korrupta.
och tänker så här, ja men nu har man faktiskt tagit tag i det här, nu har man en åklagare, man har en utredning här. Men det de gör egentligen, de här utpekade nyckelpersoner, jag ser inte alla, det är några få som kliver in. De städar undan och sen drar man ut på tiden och sen försvinner det här brottet då. Mm. Ja, okej. Okay. Men vad händer nu då framöver tror du inom polisen? Vad är din känsla? Vad kommer att hända? Nej, vad jag ser nu det är den fortsatta nedmonteringen av polisen. Och jag ser också den stora faran det är att alla de här schyssta snutarna de slutar inom polisen. Och jag vill bara uppmana dem, gör inte det. Var kvar. Alltså, vi kan inte fly från Sverige. När Sverige nedmonteras så kan vi inte fly. Vi måste stå upp för Sverige. Det är det som är viktigt, men jag förstår också att de blir uppgivna. Det enda sättet det gör det är att vi faktiskt tar ansvar för Sverige och tar reda på fakta. Så jag ser en stor flykt från den här kärnan av snutar som faktiskt bär hela verksamheten. Det är inte cheferna som styr egentligen polisen utan det är snutarna. Och jag ser också en utbytande av personal med massa unga oerfarna poliser. Och jag ser också hur säkerhetsbranschen tar över polisen mer och mer och mer. Och till slut så har man bara en svag ryggrad i samhället. Några få skickliga hantverkare kvar. Både som händer med försvaret och med polisen. Och ser jag också samma sak med socialtjänsten, med skola. Domstol. Ja, i skolan var det väl just den här utvecklingen som många lärare som tyckte att det fortfarande var viktigt med undervisning. De lämnade skolan. Ja. Stod inte ut. Men vad ska vanligt folk göra tycker du då, som hör det här och som känner att ja, men det kanske ligger någonting i vad han säger. Vad ska man göra då? Det viktigaste människor ska göra det är att de tar ansvar för att undersöka och veta. Och det man måste utveckla vårt samhälle det är demokraten igen. Det vill säga det personliga ansvaret för vårt land. Och börja med demokratiska, folkliga samtal. För så länge vi är omedvetna så kan kriminaliteten pågå. För kriminaliteten kan bara pågå där det är dolt och mörkt. Så allting måste bli sett. Det måste vara transparens. Det måste vara ett undersökande. Vi måste jobba med frågor. Och vi måste höja människors medvetenhet. För har vi en stor omedveten befolkning så är det som är den stora faran. Inte de få onda, korrupta människorna. Den stora befolkningens omedvetenhet som är vår stora fara här. Så vi måste ta större ansvar. Ställa frågor, undersöka och kliva fram. Vi måste ta fram vikingen igen. Ja, tack för att du ville dela de här tankarna. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.